Och den låg av ett rökmoln här i verkstaden. Jag fick slänga upp portarna, krypa ut på golvet nästan på. Hej, Arne Åkesson heter jag. Jag är gammal traktormekaniker. Hållit på med traktorer hela mitt liv och lantbruksmaskiner. Och jag har haft den här traktorn i många år och många andra traktorer också. Men det är så att tiden räcker inte till. Och sen så har jag ett lantbruk också. Så det tar också sin tid. Men nu har jag varit pensionär i rätt så många år. Så jag tänkte att nu ska vi ta ihop det. Jag har ett barnbarn som sa till morfar, nu måste du ta ihop med den här traktorn. Och jag har hållit på en del under åren här med den. Men nu den 21 december så börjar vi på den här. Och vad är det för traktor? Det är en Deutz FL4 från 1954. Som har gått här nere i Jönköping. Den är från 54 men den såldes inte från 56. För det var ingen som vågade köpa en luftkyld traktor. För den kunde inte stå och gå stationärt, då blir den varm. Men den har stått och gått för en kvarn mycket. För det är ju ringskiva på den. Så när jag köpte den så var det inga hjul till den. Men det är samma voltindelning som det är på gamla klasstruskor. Och det har jag en själv. Så när jag gick förbi den tänkte jag, fasen, det ser ju ut som det där. Så jag körde ner till, jag visste att det stod en nere i Degeberga, en truska. Så jag körde ner och köpte hjul till den. Så jag kunde ta hem traktorn. Och ja, det hade växt ett trä. Så, ena strålkastaren, det har jag en bild på. Ja. Så såg den ut. När jag hämtade den. Ja, och där ser man också att inte den... Ja, den här lampan, den är invuxen i träet där. Då så saknas det bakhjulen. Bakhjulen saknas, ja. Mm. Ja. Mm. Men det har jag tiden. Men det är inte rätt dimension, de är ju lite för stora. För det är ju bara 30-tons bakhjul på den. Batterierna sitter ju här framme och de satt kvar när jag hämtade traktorn. Resterna av dem får man säga. Så hela frampartiet, det där nosen och ja, den här plåten, den var ju, förintat. Ja. Och sen så grenröret, det var ett stort bekymmer. Jag har en tysk granne här och hans kompis, han hade en VME-verkstad i Tyskland. Och han var en sån entusiast för det här. Så sa han, det kan jag ordna till dig ett sånt grenrör. Det var bra, sa han. Sen kom han hit, sa han, det 990 euro. 990 euro. Det är 10 000. Ja, det tänkte, det måste jag lösa på ett annat vis. Och det har jag gjort. Det att jag körde in på Biltema och köpte rörkrökar för 260 kronor. Och sen så i påsk i fjol så gjorde jag det. Det var en rolig påsk. För det sitter ju, avgasröret ska ju sitta neråt på den här traktorn. Jag har ju varit inne på YouTube och tittat på många bilder här på det. Så. Sen har jag ju ett bekymmer som jag har lite bekymmer med här. Här i fronten ska vara präglat Deutz här. Och det är helt upprostat där. Ja, det är väck.
Och del målar ju dit det. Men det ska ju se original ut. Och jag har funderat ut så att nästa gång när ni ser traktorn så ska det vara präglat döds. För jag ska ta hjälp av Balkohol här uppe. De ska skära ut stans och dyna till mig i plåt så jag kan pressa ut det. Sen har det är rostskador. Skärmarna är ju ganska deformerade. Jag håller på att göra verktyg till att pressa ut detta här. Det höll jag precis på när Joel kom. Men här, de här bitarna kan du inte återanvända som... Nej. Här är gjort nya. Så det där är förstärkningsläpparna. Jag har ritat ut dem där. Det är så. Jag gör allt själv. Jag har blister, en dieselkompressor. Den här, du har ju hållit på med servat traktorer och grejer. Du har inte stött på den här tidigare? Liksom. Nej, det har jag inte gjort. När köpte du, eller när kom du över den? Hur länge har du haft den i din ägo, så att säga? Vet du det? Jag har haft den nog i 16-17 år. Den har stått här. Mm. Den är körd i. Jag boxerade in den. Sen så plockade jag av insprutningspumpen och bytte lager och gjorde vid den, tog av insprutarna. Och sen så skulle jag byta olja på den och stack upp fingret i hålet där. Där var den helt tom med dynga där. Och jag tog oss om på den, rengjorde den, så jag på ny olja och rengjorde spaltfiltret här. Och satt ström på den. Den 24 volt, den startar på 24 volt, men annars är det bara en 12 volt där. Och gick upp och glödde traktorn och vred på starten. Den startade som den hade gått några dagar innan. Jag hade då luftat av så det var tryck i spridarna. Och den startade. Och den la av ett rökmoln här i verkstaden. Jag fick slänga upp portarna, krypa ut på golvet nästan på. Men det gjorde man ju gärna. Det. Körde vi ut den och tvättade av den och körde in den här. Så den har stått här rätt länge nu. Men nu så ska det bli traktor. Så det var nu i december som du drog igång på riktigt med den? På riktigt, ja. 21 december som jag drog igång riktigt med det. Hur skicket var, tänkte jag, när du... Ja, alltså, mekaniskt sett så var den ju bra. Jag har bromsarna sönder. Störsnäckan, där stod ju vatten i den. Så den har jag haft isär och gjort vid. Annars så, motorn verkar ju, alltså, den har inte gått så mycket. Man kan ju se på pedalerna hur slitna de är. Man känner att styrningen var helt perfekt på den. Så den har inte gått så där fruktansvärt mycket. Ja, och vad jobbar du med just nu? Det är... Nu håller jag på med bakskärmarna. Mm. Där är ju... Min bror, han har ju varit bekymrad för de här skärmarna. Så här var det ju motkört och där har jag valsat till och sitsat i en ny plåt. Och här ska en ny plåt. Men här fattas ett järn här. Och härnäst, vad är det som efter skärmarna, vad är det som, vad ger du det på då? Fronten. Då är det fronten. Ja, det är, jag har börjat lite grann på den. Jag har snitsat till en, denna biten ska sitta där inne. Den gjorde jag i helgen här. Så, sen är det att göra den där. Mycket jobb med den där. Mm. Sen ska ju detta
Den ska jag blästra sen ju. Och sen ska jag tändspackla i detta här, för då, den kanten här, den var ju upprostad. Men sen så, för övrigt är det bra. Och är det som en tändspackla, man kan ju också lägga i glasfiberspackel. Men då, jag vet att tändspackel, det håller i alltid på den här traktorn. Sen, där, plast, det kvittar vad det än är, för det ändrar sig med åren. Okej, okay, så att det, egentligen så är det, man kan säga att det är det kosmetiska. Ja, som... det är det jag har kvar. Mm. Det är det jag har kvar. Vad kan man säga om motorn annars? Alltså, kan du berätta lite om den? Den motorn, den sitter ju massa andra grejer. Atlas Copco-kompressorerna, de hade ju den motorn. Det värsta är att det finns inte en reservdel till tiden nu. Där är toppar och sånt går inte att få tag på. Förutom bakhjulen, var den komplett? Den var komplett, ja. Mm. Ja. Det är ju, lamporna, de har jag ju lite problem med. Jag har hittat gamla lampor, men inte de stora Bosch-lamporna till den. Så man får ju, de är inte så lätta att hitta. Och sen baklamporna vet jag inte var man ska sitta på någonting. Mm. Men då är det egentligen rosten greppen. Det är rosten som är den stora biten då. Ja, det är det som är det stora arbetet. Och så var det då grenröret som du jagade, men inte var för dyrt. Och... Ja, visst är det. Så det blir bra. Mm. När räknar du med att den ska vara i full swing? Den är nu dagligen. Så jag hoppas på mig i månad. Mm. Då får vi väl återkomma till i maj månad med att titta. Ja, det är ju sen. Det ska ju lackeras ordentligt. Kommer du målar du den själv? Jag ska köra upp den till Balkehåll, de har sprutbox. Mm. Så jag ska köra upp den där och om jag kör upp, för det är bara komponenter som ska målas egentligen. Det är ju skåpet här till där tanken och den sitter och sen är där ett skåp här som fläkt och det sitter. Och, så jag tror nästan att jag bara kör upp med detaljerna där och målar dem där. Mm. Hur många timmar har du lagt på den? Det finns ingen. Det finns inte en chans. Det är många hittills. Mm. Så, vi har ju varit där, jag och Erik, då, barnbarn. Vi har varit där 10 timmar om dagen. Och håll på. Han har inte velat köra timme om kvällen. Mm.